Hej på er allihopa. Fasen vad gött att vara tillbaka igen, va? Ute i skogen igen. Vi har 15 augusti idag. Jag har fortfarande lite semester kvar. Och vi har en strålande dag här faktiskt. 25-26 grader varmt. Solen spricker upp här nu och kommer fram genom molnen. Och jag befinner mig i lite outforskad terräng för min del. Jag har aldrig riktigt rört mig i de här krokarna än. Och det här är ett område som... Det är ett stort skogsområde här och det är mycket skogssjöar och stora sjösystem. Och ja, det känns härligt. Det känns som en... Man får ändå en känsla av att man är en bit utanför människor och bebyggelse. Så det är rätt gött. Så det här ska bli skönt. Det här är som sagt helt nytt för mig. Nytt område. Jag har köpt fiskekort för sjön, så jag kommer att spendera en del med att fiska här omkring. Den här sjön är ganska stor, det här är Stora Skiren heter den. Jag har parkerat bilen en bit bort, så jag har gått här längs med sjön och jag kommer fortsätta att gå här längs med sjön. Jag kommer nog komma en riktigt bra bit om jag vill. Så jag tänker att jag kommer att spendera ett dygn här och... Fiska lite. Jag har med mig hammock. Det kommer bli en övernattning någonstans på någon fin udde här vid stranden, tänker jag. Så att det här ska bli riktigt gött. Riktigt kul. Spännande. Som sagt, det är helt ny terräng för mig. Nytt område. Så att jag vet inte riktigt vad man ska förvänta sig. Men jag hoppas på att få lite fisk. Hitta något bra ställe att sova på, slå läger för natten. Så nu kör vi lite fiske och jag tänker att jag börjar med en sån här jig och testa med det. Målet är ju att få abborre, det är det jag vill ha. Och jag hoppas kunna få någon fin abborre som jag sen ikväll kan grilla. Jag har med mig ett halster för fisk, så jag hoppas verkligen kunna få någonting. Kunna slå läger sen, göra upp en liten eld och äta nygrillad abborre. Det vore ju målet i alla fall. Det är det som jag ska försöka med. Får man annan fisk, gädda eller något annat, det funkar det också. Men abborre vore ju helt klart godast. Så jag tänker väl att vi kör igång direkt och börjar kasta här längs med stranden här. Som sagt, jag kommer att gå här längs med stranden, fiska och förhoppningsvis så hittar vi ett fint ställe för kvällen sen och natten. Just nu är klockan 3:10 på eftermiddagen, så att jag har ändå lite tid på mig här innan mörkret faller, så att det ska väl inte vara någon konstighet. Så jag tänker vi kör igång direkt och drar några kast här, får vi se vad som händer. Otroligt fin miljö här. Solen tittar fram. Sjön framför sig. Det är väldigt grunt här. Jag känner att jiggen går i botten direkt. Väldigt grunt.
mycket betesfisk som sprattlar till här och var. Otroligt fint ställe. Det finns mycket såna här små uddar och klippor man kan gå ut med här längs med sjön, ser jag. Så jag kommer ju fortsätta här och köra på. Så att det är otroligt fint ställe. Tar och byter till en spinnare, tror jag, för att det är väldigt grunt längs med stränderna här, så att det jigg var väl inte kanske det bästa. Bronsfärgad spinnare istället, vi testar med det. Om lyckan. Så får man låta den gå ganska grunt, så att säga. Jättefin eldstad. Fantastiskt fin plats. Här skulle man lätt kunna tillbringa natten. Men jag kommer nog fortsätta och utforska längre bort här också medan jag fiskar. Så får vi se vart vi hamnar. Men här var en otroligt fin. Perfekt ställe med ordentlig eldstad också. Perfekt. Otroligt fina miljöer. Och väldigt fint väder. Varmt är det dock. Och det blir varmt att gå och konka på det här. Västen och allting. Man blir riktigt varm. Men det är jätteskönt. Än så länge är det sommar fortfarande. Väldigt fina skog och natur här, måste jag säga. Ingen fisk än. Jag har gått en bra bit här längs med sjön nu. I alla fall den här biten jag har redan hunnit gå då, så är det väldigt grunt vatten längs med stränderna. Så ingen lycka där på fisket än. Men jag ser ju att det finns mycket betesfisk som rör sig, så att det bör finnas. Får man väl hoppas i alla fall. Så att det är bara att fortsätta. Nu har jag kommit runt en udde här, så jag ska fortsätta in i skogen här. Jag följer en stig. Och så kommer jag runt och sen kommer jag tillbaks ut mot sjön igen. Så kommer jag komma till en udde här ute. Så att det blir bra. Vi fortsätter och så får vi se vart vi hamnar och vad det här ger.
Här fanns också en otroligt fin plats att slå läge på. Liten udde. Du har vatten runt omkring. Riktigt fin. Ordentlig eldstad. Torra träbitar och ved finns ju kvar här överallt. Här skulle man också kunna slå läger för natten. Riktigt fint. Men jag ska nog fortsätta. Fortsätta lite till. Det är varmt. Det är riktigt varmt. 26-27 grader hade de lovat idag. Ingen fisk. Kanske för varmt även för dem. Det är varmt i vattnet. Och då hugger det inte. Det kan vara så. Men otroligt vackert ställe. Jättefint. Inte sett någon människor än direkt så. Det finns en grusväg. Och ganska folktomt har det varit. Det var ett par som kom och badade i några klippor där längre bort. Såg jag. Annars ingenting. Det är helt folktomt. Det går en grusväg en bit bort. Där är det lite trafik man hör då och då. Men jäkligt fina platser att kunna övernatta på. Verkligen. Det finns potential här borta. Det gör det verkligen. Så frågan är om jag ska fortsätta en bit till. Och kolla vad jag hittar där längre bort. Och sen får vi se vart jag slår läger för natten. Får vi börja leta efter ett ställe. Har ju gått förbi några fina här så att vi får se. Men jag ska fortsätta en bit till. Så får vi se vart vi hamnar. Ingen fisk. Men jag har gått en bra bit. Gått en jäkla bra bit här runt omkring. Fiskat ingenting. Fantastiskt väder dock. Sjukt varmt fortfarande. Börjar närma sig kväll. Och när jag fortsatte gå här så började jag höra människor och röster. Det var ju några som badade lite längre bort här. En ganska bra bit bort där jag gick ifrån. Men sen så ser jag ju att skulle jag fortsätta här så skulle jag ju komma till en badplats som ligger. Skirens badplats tror jag det hette. Så att den är ju en bit bort här. Och man kan höra på distans att det finns folk där. Såklart när det är så här fint väder. Så ditåt ska jag inte. Jag hör att det finns en väg en bit bort.
ditåt ska jag inte heller. Men jag har hittat en udde här. Så jag befinner mig på en udde som var riktigt jävlig att komma till. För en smal, smal passage in här. Helt igenvuxet. Men det är ju så man hittar de här platserna där man får vara i fresa. Så här har jag hittat en liten udde. Helt för mig själv. Här finns hur mycket torrved som helst. Det ligger fullt med kvistar på backen. Och stenar finns det att plocka ihop. Hur mycket som helst. Så vill man ha en liten lägereld ikväll så finns det goda möjligheter till det. Att kunna göra det ordentligt på ett säkert sätt. Så jag tror nog att det här kommer bli hem för natten. Dock så var det lite svårt att hitta träd här som passar in bra. I längd från varandra för att få ett bra upphängning av hammock. Men jag tror jag har hittat här. Ska försöka köra upp den här så får vi se. Jag tror att det kan bli ganska bra. Det var mycket stenar överallt som ni ser. Och jag vill inte ligga där jag har en sten precis under ryggen liksom där jag ligger. Så att, men vi får se. Jag ska försöka att ställa den. Här så tror jag ändå att det kan bli hyfsat bra. Så en liten vilopaus. Lite vätska. Och så kör vi. Upp med hammock, upp med tarp. Så vi har hemmet klart för ikväll. Det är riktigt varmt idag. Då kör vi.
Så där då. Hammocken uppe, tarpet uppe. Fick bli en sån här typ av formation. A-formation. Med en liten upphöjning här i mitten. Bara för att få lite mer utsikt så att säga. Så när jag ligger här så kan jag se ut över hela sjön här. Enligt vädret så ska det ju inte regna. Men imorgon bitti skulle det kunna tänkas kanske komma lite regn. Och nu börjar det blåsa upp lite grann. Och moln som börjar komma. Så att vi får se. Så jag har den så här. Skulle det börja blåsa regna så är det bara att ta bort pinnen och bara spänna åt. Så kommer jag ha ett bra skydd för både vind och regn. Men det här kommer räcka långt. Även vid lättare regn så är inte det här något problem alls. Så det här blir nog skitbra faktiskt. Så har man filtrerat lite vatten. För jag tog bara med mig en sån här halvliters fältflaska. Jag tänker att vatten finns ju. Varför ska jag gå och bära med mig en massa tungt vatten? Jag är dålig på att dricka vatten också. Det där. Jag är inte jätteduktig på det. Om jag ska vara ärlig. Så att... Nej, man bör dricka en del. När det är så här varmt ska man ju dricka mycket, men... Jag har mitt lilla filter, den funkar skitbra. Jag har druckit ur många sjöar, aldrig blivit sjuk. Kanske blir det någon gång, vad vet jag. Men än så länge ingenting. Funkat jättebra. Och jag kör i såna, vad heter det, vätskeersättningstabletter här i mig. Så hjälper det mig på traven lite. Med att återställa vätskebalans. Man måste dricka mycket när det är så här varmt. Men det blir inte att man dricker så mycket ändå. Man får försöka. Jag är generellt dålig på att dricka vatten. Men så är det. Klockan är 6:30. Det är dags att göra middag också, men fasen det. Nej, jag fattar inte varför inte fisken nappar. Jag tycker rent generellt fiske har blivit så dåligt de senaste 10 åren. Jag menar fan, känns som när man var yngre. Man fiskade på vissa ställen som man fiska på idag och liksom det fanns alltid fisk. Man fick ju nästan alltid någonting. Men nu känns det som att fisken det är svårfiskat. Jag vet inte vad som har hänt, men det märks en tydlig skillnad. Det gör det. Och det är många som säger det runt om i landet, både uppe i norr och här nere i söder. Och många som jag vet fiskar säger samma sak. Det är generellt sämre fiske. Har det blivit med åren. Så jag vet inte vad det här beror på. Det är väl vi människan som har gjort något. Det finns inga fisk i sjön. Nu
nu kommer det sköna vindar. Det har varit riktigt, riktigt varmt idag. Riktigt svettigt ett tag där och gå. Jag har ändå gått en bra bit idag. Bilen står ju en bra bit bort. För den här sjön, den slingrar sig åt alla möjliga håll så här. Så jag har ju bara gått och följt längs med stranden här då. Och hamnade till slut här då. Men ja, jag har gått lite för långt mot badplatsen. För att det finns en badplats som sagt, eller en bit bort här. Sen är det någon större väg där borta. För att det är mycket lastbilstrafik hör jag där längre bort och så. Så att den är ju lite... Det var en liten miss där. Jag hade inte riktigt velat vara så nära vägarna och så. Men. Nu blev det så. Det är en fin plats i alla fall. Jag kommer nog trivas gött här ikväll. Som sagt, det känns som att man är på en liten ö. För det, vart jag än tittar så är det vatten och runt omkring mig. Så att... Och jag får ju säkert vara i fred här. Jag har inte sett några människor direkt så, utan det är ju som sagt badplatsen där borta. Där fanns det ju några stycken. Och sen var det ju lite längre fram här i början när jag började gå här längs med den här sjön. Så var det ett par som kom och badade. Men annars så ingenting. Billjud hör man ju hela tiden från vägen där borta. Det är någon större väg som går där. För det är lite lastbilstrafik och annat. Men. Så är det. Människor finns överallt. Det är svårt att komma ifrån alla. Om man inte drar sig norrut och ut i fjällen eller något annat. Nej, som sagt, ingen fisk. Det hade varit riktigt, riktigt gött med en färsk fisk till middag. Men det blev det inte. Vi får se senare ikväll. Om det nappar. Men jag tänker att jag kommer koka min middag nu ändå. För att nu är jag hungrig. Jag behöver energi. Så jag ska ta och koka upp lite. Jag har med mig sån här pasta. I påse. Torrpasta. Så det blir en sås med lite svamp. Och sen har jag lite ölkorv som jag tänker skiva i där. Så det blir gött. Jag behöver lite käk nu känner jag. Jag tappar energi väldigt fort. Har inte ätit på väldigt länge. Och det är varmt och man har sprungit runt här. Man har fiskat och konkat och burit. Så att det tar mycket energi så man behöver ladda energi också. Så jag tänker att jag gör så. Jag börjar göra lite middag.